Och den djupa staten röner nya framgångar dagligdags och i allt större omfattning. Nej, sarkasmen åsido, det rullar verkligen lite luta nu. Och ingen kan ta miste på vilken riktning utvecklingen har. Det är så att när Benjamin Netanyahu går ut och påstår saker om Iran, att det har exakt samma bäring på verkligheten som allt annat som påstås från det hållet. Det är ingen skillnad. Benjamin Netanyahu och Knesset har panik. Det vankas knackningar på dörren och många tycks ha genomskådat att även Trump-administrationen är på den linje att problemet i Mellanöstern, alltså roten till det onda, det är det gamla imperialistprojektet Israel. Den israeliska befolkningen förefaller vara tämligen sent på bollen och samma sak kan väl som vanligt sägas gälla för Sverige och svenskt vidkommande. Det handlar alltså om att israeliska folket måste resa sig upp mot den rådande ordning som råder i landet, fall inte landet ska kollapsa som helhet. Det finns inte mycket att be för. När Benjamin Netanyahu får omtalat för sig via Jerusalem Post av Lindsey Graham att det behövs understöd för det israeliska luftrumsförsvaret, så kan vi alla vara helt säkra på att glädjen inte stod högt i tak i knässet i vart fall. Det var en mycket fräck antydan, eller rättare sagt konstaterande, och dessutom var det ytterligare en signal till amerikanska skattebetalare att man måste betala mer för att vara vän med Israel. Som sagt, det är vad det är, och det är reflexiv kontroll på strategisk nivå för att få den opinionsbildning man vill i önskad riktning. Vi här i Sverige har 1 maj, och det har man för övrigt på andra platser också. Men här demonstrerar vi då naturligtvis. Och i kulisskramerifason landet nummer 1 så står vi alltså fortfarande och skriker inom ramen för samma valutafinansiella ekonomiska system och hoppas på att allt ska bli mycket bättre bara vi röstar på den ena eller andra sidan. Det har vi provat nu i några 100 år, men det hjälpte inte. Men för all del, vi tar det en gång till. Hur som helst, vi får ingen hjälp av våra medier, som alla förstår. Aftonbladet, det är vad det är. Expressen, Dagens Nyheter och Svenska Dagbladet lika så. Alla medier av någon form av opinionsbildande betydelse lyder naturligtvis under den här strukturen av naturliga skäl. Det vore ju tjänstefel annars. Så vi har internet som står till buds och i den omfattning det fortfarande fungerar. Det kommer att bli ett förstatligande av internet vad det lider. Det är helt säkert. Det kan inte vara så att enskilda vinstmaximeringsintressen kontrollerar informationsinfrastrukturen i ett land. Det är en demokratisk styggelse av episka proportioner när så råder. Vi kommer att få se en ännu mer eskalerad händelseutveckling i den här veckan som kommer. Och vi kan väl trist nog konstatera att vi får rätt i alla våra förutsägelser. Och det är till att det svenska folket måste uppleva lidande, det vill säga det är dömt att upptäckas ett välstånd och offrat på den falska solidaritetens altare. Vi kommer att behöva hjälpa till att sprida upplysning. Det är så att upplysning är ledning, och ledning är det som leder någonting till egenmakt för individen. Och därför måste individen utvecklas om samhället ska kunna utvecklas. Och bara genom att dela den här typen av klipp och den här typen av information så kan vi komma framåt. Men vi ska också tillägga att det går otroligt mycket snabbare och bättre och lättare på alla sätt och vis än tidigare. Men dela det här.